kör på natten till Falun. I snö. Kaos. Tog 7 timmar, drygt. I godisrummet. Kolla nu. Så här ska man se ut i bingen, vet du. Bra, vänta! Men vilken resa vi gjorde bara. Först liksom gigga och sen på kvällen och så kör på natten till Falun. I snö, kaos. Tog 7 timmar, drygt. Så Dante var med oss i bilen, vi hade barnvakt och hade en sån superdag. Och vi körde hela natten i snökaos, kom fram, plockade ut 15 ägg och sen körde vi direkt tillbaka för en show och ett gig till på kvällen. Så att i natt var första gången jag sov på, ja, jag kanske sover lite till sen. Är det okej? Ja, det ska du verkligen göra. Breakfast. Jag ska göra ring till er två. Mm, vad fint. Mm. Det var ju helt läckert. Det är svårt att pussla sånt. Nej, vi släpper inte på dem, killen. Nature. Det var ju helt läck. Det går. Det är inte så konstigt. Det är ett ganska stort ingrepp du har gjort. Så du har plockat dit 15 stycken ägg. Mm. Med hur långt spruta? Du sa fortfarande helt chockad ut, älskling. Så här stor spruta. Så långa. Mm. Och det är ju helt galet. Mamma, gör det igen. Så lång spruta. Så lång. Jag spruta, jag menar en nål. Okay. Mm. Som du suger ut. Släpp! Så lång. Ja, kanske så. Jag skojar inte så. Jag skojar inte. Men hur mår du nu, älskling? Är du helt, vi hade ju en helvetesresa. Helvetesresa. Ja. Jag är trött på äggstockarna. Jag är helt slit idag. Du får bara mys hemma idag. Ta hand om dig i din mage. Eller mys på hotellet. Det är ju vårt hem i 1,5 månad. Jag tycker så. Jag ska fortfarande spela ikväll. Du ja. Jag ska också, jag ska filma och fota lite ikväll. Just det. Så vi ska båda jobba ikväll. Nej! Du ska hänga backstage, älskling. Med Dante och Hanna. Daniel. Mamma, hur gör man sen med denna? Jag har aldrig gjort det där innan. Vad gör du för någonting? Jag vet inte. Vad gör du? Vad är det där för någonting? Är det du vann på Liseberg? Ja. Oh, wow, får jag se. Oh, wow. Disa, har du gjort detta själv? Vad duktig du är. Jag såg att mamma hade ditt armband på sig när hon sjöng på den stora scenen som gick på tv igår. Hade jag det? Disa blev så glad när hon såg att du hade hennes armband på sig när du sjöng. Vad gör du? Nej! Vad gör du? Din lille skitung. Vad heter du? Vad hittar du på för hus? Det där är något skit du gör, annars hade du inte slängt dig så. Hallå? Dante? Vad har du hittat på för hus? Nu kommer mamma Bell och tar dig! Ja.
Så kul att hela tjejligan är här för att kolla på dig ikväll, älskling. Brukar du bli nervös när du har liksom nära vänner på... Nära vänner på... Nej, vissa blir nervös när de är där, men det här är bara glädje. Tackar du? Är det här en party? Det här är en party! Oj, oj, oj! Partysessen på! Det var en till ju! Fem år! Tack till barnen! Va? Hej, Disa! Kan du visa att han kan gå, Disa? Han står så stabil! Från någon till det så blir det But Hamba, I know this is a trick. I can tell. I'm not on. Nej. Inte på beställning. Nej. Vad är det inte som är? Vilken fin tröja. Jag kan göra så. Var är folk kan stå där? Jag ska stå där. Kan man locka med dem? Han har aldrig hört ut som det här är. Den är jättefin. Han är som en ersättningskille. Oj, oj, oj. Oj, oj. Prioriteringen. Kom den. Jag ska bara dricka först innan jag tar det grattande barnet. Dante, nej men hallå. Hallå, vad ska du? Dante, vad ska du? Den scenen. Dante har förkärlek till scenen. Där ja. Där brukar mamma stå. Där ja. Det är spännande. Det är så spännande med alla instrument, va? Alltså, det är fett. Ja. Är det dig han sprang efter, eller? Jag vet inte. Hello. How are you? Nu blir han en liten artist av dig. Beautiful. Ja, visst. När ska vi göra en ny design på hoodies då, till One Day? Ja, det är vår tid. Då gör det nu då. Oh. Vi har en hemlig ingång här. Till godisrummet. Oj, här har folk börjat komma. Hallå! Hallå! Oj, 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 oj. Ska vi ta en lite sån godetallrik eller? Dessa. Ja, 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 ja. Oj, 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 oj. Ja, den gillar jag, den här brickan. Ja. Ska du ta en skål? Och så får du fylla den. Och det är det du ska ha. Så får du ha detta ikväll när du kollar, när du hänger i loffan och kollar film, okej? Okay? Varsågod. Tack. Kollar du? Vill du ha ost, älskling? Ja, jättegärna. Så. Kolla. Kolla här. Det, liksom, det tar inte slut. De har faktiskt lite av mina favoriter här. Kolla. Titta. Vi får se om hur många är det som håller med mig om det här. Vilket då? Marmeladgodisar. Du vet sådana med så mysig konsistens. Du är tant på riktigt. Yeah. Okej, okay. Skriv nedan i kommentarsfältet hur många på Mariett sida. Jag är big no-no till marmeladgodiset. Looking good, älskling. Är du redo? No. Du går på om 9 minuter. Fixa frillan, tänkte jag. Ja, den kan få ut. Frillan. Frillan och frillan. Och så tar vi Lisa har goda grejer här, kolla. Bedroom hair. Vem vill inte ha bedroom hair? Det är smyrreklam där. Kolla nu. Så här ska man se ut i bingen, vet du. Fresh hair. Vem vill inte ha fräscht hår? Den här tar vi mycket av. Kör vi shop då? Stackars Bosse, kan du andas här inne, älskling? Jag stackar Dante också. Hej! Hej! Daniel pratar alltså inte med mig utan med Dante. Nej, med Dante. Mamma? Var är mamma? Var är mamma, Dante? Det är två mammor. Mamma 1, mamma 2. Mamma A, mamma B.
Vi får se vad han kallar oss sen. Mm. Den är bra. Det är gott. Men du, de kan vara vassare. Jag kan sälja den bilden. Jag kan sälja. Aftonbladet 10 000 kronor. Nej, jag tänker bara till Red Bull. Red Bull ger dig. Ja! Ja! Gosig kille. Kolla vad jag hittade. Det är godis. Ät den snabbt innan mamma tar den. Hallå, vad tog du? Jag smyger ut sen och flyttar dig lite, tror jag. Ja, gör det. Puss, puss. Make sure someone looks after the... Ja, just det. Little ones. Yes. Puss, puss. Puss, puss. Bra